Hallå allesammans, det är Lucas här idag. Och idag är jag här med en ny server, eller första server snarare. På pingningsserver. Så ja, det här är en väldigt awesome server. Som vi har kört på lite. Och som ni kan se, det är spanen väldigt cool. Här inne har de ett modrum där det är alla så här mods. Ni kan se Windhelm, Joshua Block, Mump som är, vad heter, English supporter. Ska vara lite mer här, verkar det som, eller någonting. Om man flyger ut, här är Dom, Pitovan och så Painting, de som äger servern just nu. Ja, det verkar vara lite buggat just nu det här, så vi får väl... Jag vet inte, jag kommer pingning själv, vi får fråga honom. Buggar, ja, han håller på att fixa det, så vi skiter i det. Okej, men det är en väldigt cool spawn. Så det är liksom djungelträd, liksom isblock, ni ser att det är liksom otroligt, den är skitsnygg. Och så är jag i cred till. Alltså vi kollar här, det är lite flygande fågel som heter Jeb, det är väldigt awesome, regnbåget och allting. Awesome så. Här nere har vi MVNs. Väldigt, väldigt coolt MVN-system tycker jag faktiskt. Så om du joinar en MVN här så kan du lämna liksom. Väldigt simpelt. Så man står i kö liksom typ sådär. Ja, det är rätt så coolt. Ni ser, det finns en här, RVB, som är gjord av Mump, som man såg där borta. Och sen Nether, som är gjord av Painting. Och sen Swamp, som är gjord av mig, Lucas. Eller något sådär. Vad du säger, jag var lite webb där också. Ja, kan vi gå in i byggvärlden här då? Så finns det en värld, resursvärlden. Det är basically där du samlar resurser. Liksom, ja, mat, armor, vad du vill liksom. Gör lite vad du vill, det är vanlig survivor, bara till andra folk, fast du kan inte slåss eller någonting sådär. Ja. Kan vi testa det? Vi kan gå in i den här byggvärlden nu. Byggvärlden. Så det här bygger helt enkelt saker så här borta av, det är jättekult. Röva byggt av HV Lucas 4 eller någonting. Väldigt coolt, du kan gå in och kolla, ni ser. Och på renovera golvet ser ut som här eller någonting. Det är den här poolen, ni ser. Jag kan inte komma ner riktigt. Kom här. Lite svårt att komma ner på stegar och flyga och sånt. Men titta, vi kommer ut där. Ser väldigt coolt, så kliver man bara liksom och bygger på liksom, ni ser. Och lite hus, ni ser liksom. Och vi kan åka in i sån här. Kan vi kolla här, ni ser. Och sen finns det en portal till här, PvP Arena. Och det är betydligt, ja, PvP Arena som ni kan se. Det är spawn där. Ni ser, och liksom, när man slåss ner, man ska egentligen inte flyga det bara just nu här. Ni ser, man gör den här, trycker på sin kista, väldigt kick. Man hoppar ner och slåss här nere liksom, det är vissa sop med skyltar om du behöver mer sop liksom. Väldigt liksom simpelt. Och så bara KB stats kan man kolla sina stats liksom. Att titta, 100 kills, det var ju hoho. Ja, ni ser liksom, rätt så... Simpelt så är det lite mer sopskyltar lite överallt och där bakom huset där och rätt så kort liksom, och så bara KB, oj, liksom, KB liv. Så man tillbaka liksom här liksom, det är otroligt gott, och så bara några spawn. Väldigt bra server, kommer troligtvis bli mycket mer saker i framtiden. Nej, men den spelar ju Luka, alltså. Kommer troligtvis bli mycket mer saker i framtiden. Så det är ju liksom bara att se fram emot det och liksom bara, ja, IP:n kommer stå i beskrivningen också, så tack för att ni kollade alla barn, hejdå!